är Klara här. Som många av er kanske vet som prenumererar på Vilmas Beauty, så vet ni att hon har släppt en egen borstkollektion. Alltså hur coolt är inte det? Så genast när jag fick reda på det här så kollade jag hennes hemsida och allt det där. Ascoolt, tänkte beställa. Men sen så mejlade Vilma faktiskt mig och frågade ifall hon fick skicka hem ett paket till mig. Och ja! Så sättet består av 10 stycken borstar och jag har använt alla, men jag har inte hunnit tvätta alla, så några är fortfarande smutsiga. Men så här ser borsten ut liksom in action. Och jag har en fucking fluga i mitt rum som bara... Innan jag börjar med att recensera borstarna så vill jag bara nämna den här manualen eller beskrivningen som man fick med när jag fick hem borstarna. Och jag tycker det är superbra och det kan vara väldigt bra för en nybörjare, men även en sån som jag som kanske är inte lika nybörjare, men jag är ändå inte pro på smink. Vad de är bra till, vad de passar bäst till och allt sånt där. Så det här är ett stort plus till Vilma. Jag länkar hennes kanal och hennes hemsida i beskrivningen så får ni kolla in där. Så den första borsten är foundationborsten och det här är bara en vanlig foundationborste. Den är väldigt, väldigt mjuk. I början tyckte jag den var väldigt hård, men det är väldigt lätt att arbeta in produkter i ansiktet med den. Och den här passar bättre till flytande eller krämprodukter, till exempel ja, flytande foundation då. Jag tycker det är väldigt skönt att bara pensla ut primern i ansiktet med den här och packa in den. Så väldigt bra borste. Sen har vi puderborsten som jag älskar. Jag har använt den här till vanligt puder, till solpuder och till rouge. Och det funkar exceptionellt till alla. Jag älskar den för den har ganska korta hår, men den är väldigt, väldigt mjuk. Och det är väldigt, väldigt lätt att arbeta in produkter. Så det här är nog en av favoritborstarna i hela setet. Sen har vi ögonbrynsborsten som är en snedskuren, ganska platt och smal borste. Jag har inte använt den här till att fylla i ögonbrynen, utan använt den till att lägga en highlighter under ögonbrynen, vilket den har funkat jättebra till. Sen har vi en long blending brush, eller blending borste som det står här. Och det här då är att man ska sätta i globrynen och bara dra fram och tillbaka, antingen för att blända ut ögonskuggorna med varandra eller bara applicera en matt ögonskugga i globrynen om man så vill. De gånger jag använt den har jag verkligen tyckt om resultatet, eftersom att man kommer åt väldigt lätt i globlinjen. Sen har vi då skulpteringsborsten som jag faktiskt är lite besviken på, för att jag trodde att den här skulle vara jättebra att contoura med. Men jag tycker inte att man kan riktigt få en bra blending rörelse med den här borsten, tyvärr. Men den är väldigt bra att lägga highlighter med, men inte till att lägga contouring tycker jag inte den här är så jättebra. Sen har vi den platta kabukiborsten, vilket är en platt kabukiborste. Och jämfört med de andra borstarna så är den här väldigt kort och väldigt liten, vilket kan vara bra ifall man reser. Jag har inte haft någon så här jättebra användning till den här borsten. Visst, det går väldigt bra att blanda ut produkt med den, men jag tycker mer fastnar i borsten än man blandar ut. Så det är lite synd, men annars till att använda puder och packa på pudret är den jättebra till, eftersom att just att den är platt. Det här är också en av mina favoritborstar från kollektionen, vilket är concealerborsten. Jag tycker den här är så bra. Det gör att jag pumpar ut min MAC Pro Longwear Concealer på handen och bara doppar den och applicerar den under ögat. Den är jättelätt att använda under ögonen och komma åt här i inre hörnet, för att sedan bara blanda ut med en vanlig borste eller fingrarna. Sen har vi den runda ögonskuggsborsten som också är smutsig. Jag älskar att använda den här till att bara ta en kajal och sen sudda ut den här, eller bara med en svart ögonskugga och sudda ut. För den är väldigt, väldigt hård, men den är superbra för att bara sudda ut krämprodukter, till exempel eyeliner, för att få en lite så här smudgy look. Sen har vi den snedställda blendingborsten. Men det här är bara en borste som man kan använda och ha under ögonbrynet, som att ta en highlighter där eller blanda ut grejer man har i globlinjen. Och de gångerna jag har prövat den har jag verkligen tyckt om det. Den sista borsten i setet är kabukiborsten. Och det här är precis som den andra kabukiborsten, lite mindre än alla andra. Och lika så med den här kabukiborsten så tycker jag inte om att applicera den med flytande produkter, för att för mycket sjunker in i borsten och då får man inte riktigt ut ordentligt. Att använda den till puder, typ till rouge, och bara blanda ut rougen och solpudret, så funkar den perfekt. Så det var alla borstar i Vilmas set. Om du är intresserad så finns den att köpa på Vilmas Beautys hemsida, för inte alls dyra pengar. Och ni får ha det så bra och hoppas ni gillar videon, så hörs vi. Hejdå!